Chris O'Neill stoppas bara timmar innan Nobelfesten, nya uppgifterna, känsligt. Här är varningen i direktsändning. Nu är det ynka timmar kvar tills årets stora kungliga party, Nobel. Och visst är årets banket annorlunda, prinsessan Madeleine och Chris O'Neill gör ju comeback efter många år i staterna. Nu är det mycket att tänka på för alla gäster inför festernas fest. Här är den skarpa varningen till Chris innan det är dags att inta sin plats i blåhallen. Hårda kraven på Chris O'Neill inför Nobelfesten. Man kan tänka sig att nerverna är påtagliga borta i hovstallet inför prinsessparets Nobelkväll. Det har ju gått flera år sedan både Madeleine och Chris var med, och det är en kväll då allas blickar riktas mot våra kungligheter. Särskilt nervöst är det onekligen för Chris. Han trivs ju inte i det kungliga strålkastarljuset, och under Nobel riktas de rakt på honom. Och visst finns det en hel del regler och etiketter att förhålla sig till. Man får inte resa sig under huvudrätten, inga akuta toabesök då alltså, mobilen får inte plockas upp under den timslånga middagen, man ska inte klinga i glasen när man skålar, ja, listan kan göras lång. Varningen till Chris O'Neill, stoppas inför Nobelfesten. Dessutom gäller det att hålla tungan rätt i mun, för herr Chris O'Neill och de andra gästerna. Och nu uppdagas det att det faktiskt finns samtalsämnen som bör undvikas helt. Det är klart att det finns känsliga ämnen, säger vett- och etikettsexperten Stina Wickhoff i SVT:s Nobelsändning. Det kan vara politik, religion, etc. Det handlar om att känna in. Vissa ämnen triggar andra mer än andra, och att man då i konversationer måste känna av. Ja, något för Chris att bära med sig alltså. Och förhoppningsvis flyter samtalen på bättre än under hans tidigare Nobelmiddagar. De två senaste åren har jag haft japanska bordsdamer, och våra möjligheter att kommunicera har varit rätt begränsade på grund av språkförbistring. Det finns gränser för hur djup en konversation kan bli enbart med hjälp av gester, suckade Chris 2018 i intervjun i King.